Här handlar det om att jag ska beräkna några gränsvärden. Så jag börjar med A-uppgiften här. Vad blir gränsvärdet när x närmar sig 4? Så då ersätter jag x med värdet 4. Så då blir det här detsamma som 4 adderat med 5, det vill säga 9. Så gränsvärdet för x plus 5 när x närmar sig 4 är 9. Och i B då så är frågan, vad är gränsvärdet för 4 minus 2x när x närmar sig 0? Och då ersätter jag x med 0, så då får jag 4 minus 2 gånger 0. Och här i B så får jag 4.